I dagens video ska vi i I Just Want To Be Cool utmana Sampe V2, världens bästa CS-spelare. Vi tre, ett lag mot Sampe. Kan vi vinna? Vi får väl se. Kom igen då grabbar, spring! Okej, jag är med här nu. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Vi springer igång. Ja, där är där! Nej! Nej, han flashar mig, han flashar mig. Vad gjorde du för något? Jag är vid liv. Ja! Alltså vilken vind! 1-0. Där ser ni, vi är inte så dåliga som ni trodde. Jag är också 3 pack. Viktor, du går annan väg. Viktor, du går ju solo nu. Jag det här är absolut det värsta vi kan göra. Mano el Mano. Han har plantat den. Han har plantat. Men kan du inte berätta typ vart du plantat? Den är inte på A. Jag hör inget klickande här. CS går ut på att man ska plantera en bomb så ska den sprängas. Och vi som är antiterrorister måste desarmera bomben. Viktor, Emil blev dödad. Nej! Han kampar ju. Han kampar han. Nej! Nej! Ja, men Sampe, man kan ju inte kampa. Det där var ingen camping. Du, det där var ju för fan kamp. Nej. Det där är taktik. Ja, är det taktik att kampa, då vill jag fan inte vara med. Men gud, Jesus. Okej, Joel, fly. Emil. Det där är du, Joel. Ja, här är jag. Okej, I Sound Cool, Sveriges svagaste, tillsammans svagaste personer versus Sampe V2. Den utan tvekan starkaste personen Sverige någonsin skådat. Oh. Där har vi den. Disarm! Vart är han? Jag disarmar! Bra Emil, ja! Ta honom då Joel! Nej! Ta honom Joel! Han är inte ens Joel, han kommer! Okej, nu lägger vi upp. Nu är det både gameplay, Sampe och jag här. Okej. Ja, nu kan vi se om du använder aimbot. Man ser det i dina ögon. Och jo... Okej, jag... Nej, han är på B. Han är på B. Ja! Ja, han kampar. Vad är det? Viktor, han lägger bomben på B. Men det är lugnt, jag vet ju vad han är nu. Det här kommer vara enkelt tänkel. Vart är han? Jag kan inte ta bomben för han är precis runt hörnet. Han är ute på gården. Genom hålet. Han kommer nu. Bakom bilen. Alltså jag har 3 HP kvar. Om vi rör oss tillsammans. Vi måste hålla ihop nu. Mitten. Den här, inte säg jävlar. Han sköt. Jag hör inte ny kulan. Okej, vila förbi. Viktor, vi måste hålla ihop nu. Han sitter bara och garvar åt oss. Han sitter och leker. Okej, han plantar bomben på A. Han är vid A. Där är han. Okej, chatten, titta nu. Nej. Titta nu när vi 360. Ser du ens att jag är här? Men jag ser den. Kan man skjuta på bomben så den sprängs? Vi har ändå fått in en vinst. Vart är han nu? Ja, det är samma. Man kommer inte dyka upp nu. Nej. Men vart är det? Det är bomben! Alltså, vart är han? Han är längst ner! Det här är som att typ möta Batman, alltså. Han är liksom... man känner hans presence, men det är helt omöjligt att hitta honom. Tips är ju inte gå i en klunga, liksom. Ni borde ha alltså 2 stycken på en site, A-site och en typ på B eller tvärtom. Vi delar upp oss. Han är i mitten. Okej, jag kommer. Han dödar mig. Nej. Där är han. Okej, Joel, vi vet vart han är. Vi har övertaget. Nej, jag tror att jag faktiskt fick in lite. Nej. Dödade jag dig lite grann, Samuel? Fick jag in något skott? Nej, men du, alltså, vad i helvete? Jag har 68 HP. Alltså, du streamsniper oss nu, eller hur? Nej. Du skärmgluttar. Där är han, Viktor, bakom oss. Joel, han är där. Vadå? Han är på B. Du springer inte bara rakt emot han, Joel. Jag lyckades ändå få ganska mycket skott där, tycker jag. Ja! Jajamän! Yes! Lyckan! Jajamän, där har vi det. Om vi på riktigt lyckas vinna över dig. Ja, nej, då jävlar, då... Då måste ju du på riktigt skärpa dig. Du måste ju typ lägga ner då nästan. Ja, då får jag fan lägga ner. Okej, vi delar upp oss igen. Jag är för tjej. Han är här vid dörren! Emil, Viktor, han är vid dörren där jag står. Okej. Där... Oj! Yes! Kolla! Det är inget snack om saken. Det är utklassningen. Nej, det är okej. Alltså, det är ändå 3 runder ifrån mig liksom nu. Det är... Nej! Men Sampe, jag vill bara säga en sak till dig. Jag har köpt granat, så ta det lugnt. Nej, Viktor, han är på taket. Han är på toppen. Ja, han! Ni sa 2 där! Nej, nu jävlar!
Bomben har placerats hus. Nu kör ju du tryhard bomb. Alltså, satan. Samuel. Okej. Nu är det tryhard. Nu är det tryhard. Är du arg på oss? Du trodde att du var sämre än vad vi gav. Vänta. Vann samt glömde ni bomben. Ja! Men alltså... Alltså på riktigt nu, Victor och Joel, nu skärper ni er. Jag är så jävla besviken. Vart kommer han här, Victor? Han kommer på B. Satan! Han planterar. Varför kan man inte köpa... Inte långt ifrån att ta ikapp honom nu. Så nu, alltså jag tycker på riktigt... Joel, du går åt helt fel håll. Men jag är vid B. Han är vid A. Han har plantat vid A. Okej, jag går till A. Vi ser nu eller Sampe. Nej, jag går inte till A menar jag. Tack så mycket, madame Agnes. Sampe, är den där kniven dyr? Du har ju gått in i total tryhard mode. Man ser hur mycket du koncentrerar dig. Det är inte ens kul. Alltså, vi var så dumma. Vi hade kunnat vinna. Joel, där igen! Va? Det är Sama, Joel! Där igen, den ligger uppe på lådan! Hur kommer man upp? Eller, vart fan är den? Vart fan är ta den? Ta bomben då, Joel! Jag vet inte vad det är! Vad i helvete, Joel, alltså! Nej, det där skotten som du satt, det ska man inte kunna göra egentligen. Det där är helt sjukt. Va? Så jag gjorde en progamer? Det här är inte som COD. Om du hoppar och skjuter så flyger skottet åt helvete, egentligen. Så att det där jag gjorde, det var tekniskt omöjligt, men jag gjorde det. Det är egentligen helt omöjligt. Men vad lyckades... Hur fan gjorde jag det? Hur gör du det där? Jag förstår inte riktigt. Vi har inga aimbots. Alltså vi har på det. Nej, men jag börjar ju fundera på det. Nu du säger det där, Joel, så låter som att vi har det. Nej, men... För att jag inte köpt. Där är han! Ta! Nej, jag skjuter hejvilt! Jag skjuter hejvilt. Jag är vid liv. Jag är vid liv, han är. Ja! Oh my god, vad är det? Ja! Alltså, jag är bra på det här ju! Det känns... Jag är riktigt bra på det här! Jag måste ändå ge det. Vi är ju ändå tre pers. Ja, men det är... Ni gör det bra, alltså. Han kommer inte. Okej, han går mot A. Ja. Bygger du upp en inre frustration mot oss? Han sköt eld på mig. Det är så här molotov. Där är han. Han är i mitten. Okej, okay. Fokus nu. I just want to cool versus Sampe vet vad. Jajamän. Greatest crossover i YouTube Sveriges historia. Sampe, skulle du säga att det här är historiskt? 100%! Där är han! Satan! Det skulle ju vara ännu mer historiskt om vi faktiskt vann mot dig. Vart kul om du la dig. Det hade ju varit... Åh jävlar! Alltså, vet du exakt liksom vart huvudet kommer vara? Joel! Vad händer? Jag är så jävla bra på CS! Ja. Nu är det sista rundan på den här halvan, sen blir ni terrorister nästa. Okej. Då ska ni planta bomben. Ja. Åh jävlar! Han skjuter här. Börjar du bli sur nu på oss? På riktigt? Men det var ju redan från början alltså. Ja just det, det var ju därför du antog den här utmaningen. För du bara har ju drömt om att få spö. Nej! Nej! Jag har ju min lilla såhär approach. Det var 8 lika. Ni trycker på terroristen nu så trycker jag på CT då. Ja. Vem vann där då? Står det 1? Men det blev lika. Kör vi! Nu kör vi. Jag vill också köra Fy Simpsons. Har du kört de där Simpsons-banorna, Sampe? Vad för något? Alltså när jag var... för typ 10 år sedan när jag körde CS, då kunde man köra så här Fy Simpsons. Det var tidigare. Nej, den har jag inte kört. Nu är du värsta boomer, Neman. Vi är terroristerna. Vi ska planta bomben. Sampe är antiterrorist. Han kommer bakom er! Och han kommer döda er! Streamen, vi spelar just... Han är här, Joel! Ta honom då! Okej, det är mycket på spel. Han är här, Victor. Jag vet. Jag går runt. Victor, gå runt. Okej. Okay. Jävlar vad ful du är i spelet. Tyst. Va? Nu går jag runt. Du går runt. Vi går åt andra hållet. Jajamän. Inte det hållet som Joel kom från. Ja, jag ser från Samuels blick här. Då. Han är precis bredvid er. Nej, Joel. Det där är... Silencio. Säg att han är långt bort. Nej. Jajamän, nej. Där har vi det. Ingen trodde på oss. Du tyckte jag var ful, Emil. Okej, vem har bomben nu? Joel har bomben. Följ efter Joel. Okej. Okej, det var Joel. Men... Okej, nu kör vi. Men det är liksom så här fortfarande. Han är fortfarande fan oss. Nej, alltså det går ju inte. Nu, Samuel, det känns som du har kommit in i det här nu. Och nu är det liksom... Där är han! Go! Jag fattar inte ens hur jag gjorde. Jag har kalla händer, det är jättedåligt. Ja, nu kommer det bortförklaringarna. Nu kommer bortförklaringarna. Alltså, det är sanningen då. Jag har så jävla varma händer. Det är helt sinnessjukt. Ja, det är så jävla varmt. Du var jätteduktig. Du borde ju värmt upp inför det här. Du vet ju att din
Ja, vi, liksom hela karriär står på spel. Där är han där. Är han där? Han är där. Nej! Han är där. Och han är ute efter blod. Jag såg det i ögonen på honom. Han var riktigt... Men ni har gjort honom arg. Ni säger för elaka saker. Där är han. Skjut han då. Nej, men vi... Samuel, förlåt. Samuel, förlåt. Varför skjut? Nu är det verkligen upp till bevis. Men grejen är, Samuel använder så mycket granater. Vi använder nästan aldrig granater. Granater i halva spelet, ska jag säga. Okay. Va? Okay, kan man ha flera olika granater? Ja. Jag kastar en lockgranat, så nu kommer han bli helt förvirrad. Vart är han? Nej, han... Joel, kom här. Ja, men jag vill kasta en molotov. Jag vill se molotov, får jag se? Kolla! Jävlar, kolla. Brinner han? Nej, men... Emil, jag kastade en molotov här! Ja, jag går, du springer ju i elden, Joel! Emil, jag har en till bomb! Okej, okay. Om han är här, kasta den på han. Okej, bomben är plantad. Jag känner nästan att så här, vi har det här. Okej, okay, Joel, stanna där. Spring inte iväg för långt. Samuel, kom du... Nej! Jävlar, vad snabbt! Alltså, hur vet du vart jag är? Hur kan du veta? Stambandställen! Okej, vi måste ställa oss på ställen. Okej, jag ska ställa mig på det sämsta stället jag kan tänka mig. Vi måste ställa oss mitt på banan bara, där ingen någonsin som är duktig står. Ja. Kan du den här banan precis lika bra som du kan ditt eget rum? Ja, jag kan den här bättre alltså. Skulle du säga att du växte upp i den här banan? Ja, jag föddes faktiskt på A-site. Ja, jävlar. Ja. Ja, jag ser det här. Där föddes du. Jag ska ställa mig på det sämst tänkbara stället då. Okej, ställ dig mitt alltså, ja. Han kommer aldrig. Men, och titta på en öppning nu. Håll koll på där han kan komma ifrån. Nej, men det är det han förväntar sig. Nej, men vart du tittar är inte det han förväntar sig. Jo, han förväntar sig. Nej, Emil, han är över dig. Han är över dig. Dör honom då. Det var du. Det var ditt lika skött. Där är han. Dör honom då. Döda honom då, Emil. Skjut honom. Granata. Bra. Nej! Men... Ta honom! Joel, ta honom! Ja, men jag är död! Jag är inte. Ni vann! Ni vann! För länge sedan! Vänta, vann vi? Ni vann! Så, Emil. Ja? Han leker med oss. Jag börjar förstå det nu. Ja, jag börjar också förstå det, för jag dör ju bara. Jag går och sen dör jag bara. Samuel, bara, skulle du säga här? Att du har börjat leka med oss? Han kör ju inte... Men Victor dödar ju mig hela tiden, alltså. Han skjuter ner mig alltid till 1 HP. Ni leder, boys. Jag sitter helt tyst, jag fokuserar. Jag är den här som fokuserar. Try hard, Victor. Try hard. Det är alltså, tråkigt. Try hard. Han är ju där! Nej. Nu förlorar vi en subscriber när jag dog. Jag ska ta honom nu. Nu är det try hard mode. Okej, tyst. Men tyst då. Jävlar, Emil. Pro game mode. Tack. Vad är du som är ute nu? Så. Pro gamer. Vad hände? Är han där? Skjut bara genom röken. Döda honom. Ja, men jag försöker ju. Är han där? Han kommer gå runt, Joel. Han kommer göra oss... Alltså. Okej, okay, han... Ja. Döda honom då. Där är han. Han är här. Satan! Jag är fortfarande kvar. Alltså, Sampe kör ju typ bara med pistol. Det känns... Oh my god. Men vad kör du med för pistol? Desert Eagle. Är det det man ska ha, eller? Nej, det är den bästa pistolen, men den är ganska svår. Okej, då köper jag en Desert Eagle. Nu lovar du mig att jag kommer vinna, eller? Nej, inte där du använder den. Jag har insett att du måste vara kaxig mot oss för att kunna klara av det här. Vad är det här? På vår stream? Vi måste börja springa med kniven. Jag känner att jag tappat det. Jag måste börja springa med kniven. Rör man sig snabbare då. Ser du? Springer du med kniven, Samuel? Där är han. Men akta, jag springer med kniv, Sampe. Spring med kniven. Sampe, springer du med kniv? Och jag flashar mig själv. Ja, det är klart. Men, det går ju snabbare. Men shit alltså. Tack så mycket, chatten. Ni hjälper oss. Som sagt, vi har spelat... Oj, vad du inte har mycket HP kvar. Jo, fullt HP. Sampe har fullt HP. Det ser jag. Jag har fullt HP. Full sköld. Emil, du har 9 HP. Okej, men vart är du då? Men Emil, plantera bomben bara. Men jag har inte ens bomben. Men vi har bomben. Jag har bomben kanske. Den ligger bara någonstans. Nu kommer du dö, Emil. Emil, överlev. Han gör 360 sånt. Överlev. Vänta, kan man göra 360 no-scopes? Ja, han har fått 360 no-scopes just nu. Nej, men, jävlar! Genom väggen! Va? Men jag kör bara scout och digel resten av gamet. Det är fan dåliga vapen. Då kör jag bara AK. Springer med kniven. Ja, man måste springa med kniven. Vart är han då? Vart är han just nu? Vart är han? Han är typ för mig. Han kastar massa saker. Där är han. Sampe V2. Nej, men vad fan? Han är där, Victor! Ja! Nej. Snyggt! Alltså, jag har inte gjort något i det här spelet, tror jag. Nu kör vi. Try hard. Han står bakom A! Han står bakom A! Sjukt kul att du är inne här. Nej, men... Det är Sampe. Alltså, hur?
Kom igen då grabbar! Ja men okay. Vi försöker! Jo, du har noll kills, det är jättedåligt. Ja men alltså jag försöker! Samuel har dödat oss 28 gånger. Det är ju helt sinnessjukt. Det är ju det är fusk. Nej men vad gör? Vart är han? Alltså, han är en del av! Jag brinner! Jag brinner! Han kampar! Jag brinner! Nu kommer han Viktor. Jag brinner! Nu kommer han. Han är ute efter dig Viktor. Alltså jag får på riktigt spänningar på grund av det här. Nej! Ja! Jag brann inte, jag ljög! Jag ljög! Ja, det jag tänkte, jag bara, vad? Då måste du vara där! Men det ljög, din jävel alltså! Ska vi inte, alltså helt seriöst, ska vi inte gå på den andra? Men nu vet han ju det. Tror du att han tror att vi är så dumma att vi säger att vi ska gå till den andra och faktiskt gå till den andra då? Ja, men nu vet, ja. Det är uppenbart att han är här. Han genomlistade, genomskådade. Nej, satan, satan, satan. Vart är han? Oj, aj, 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 aj. Men alltså, vad är det som händer? Ofta han kan döda oss med en liknande picadoll. Nej. Jo! Ja! Första killen! Första! Jajamän! Grattis Joel! Jag flankerade och jag tog min taktik! Ni leder också. Det här är inte bra. Och jag har ett kill. Jag kan det här spelet. Jag visste att jag kunde. Okej. Okay. Jävlar! Okay. Vad hände där? Jag fick ett bra. Ja, alltså, jag drar ju på ett skott i huvudet. Vinner ni nu, då har ni vunnit. Okej. Okay. Nu jag går med Viktor. Jag har en molotov. Joel. Jag har en molotov. Vinner vi nu, så vinner vi den här halvleken. Allting vi någonsin tränat inför. Nu händer det. Han är där någonstans. Håll dig bara undan. Bomben har placerats ut. Jävla Joel. Joel, du måste skjuta den där. Ja! Oh! Nej. Alltså det är fan grymt. 1-0 i halvlek till Iron Bull. Sjukt. Då byter vi lag då. Oh my god. Jag har fått ett T. Tack till alla som trodde på oss. Nej, vad fan bättre, alltså, jag trodde jag skulle vinna överlägset. Det känns som att det var därför du gick med på att ha den här streamen. Du skulle få briljera lite. Och sen så bara, nej. Vi blir lite för stolta. Där är han, där är han. Han är på B. Bra Joel, teamwork. Teamwork Joel. Jag har glömt bort hur roligt det är att vinna. Jag med, men jag har insett att jag aldrig känt det eller, för vi har ju aldrig vunnit. Men han har plantat. Dan eller vad man ska säga. Var är det? Han är på A. På A. Satan. Jag på A. Han är på A. Han är precis framför dig, han är i röken. Nej. 3-1. Nej. Okej, men vad tror du, han gick på, först gick han på B, sen gick han på A. Han är på B tror jag. På B. Han är på B. Hjälp mig. Ja, men jag är ju för fan på väg, Victor. Ta det lugnt. Han dödade mig. Skynda er. Ni hinner inte, ni kommer hinna. Nej! Åh, oh, gud! Men kan jag visa att döda honom? Jag har en rökgranat nu. Hur ska jag använda den? Jag måste! Oh, han flashar oss, han flashar oss. Det var jag som flashar oss. Jaha, jag är på A. Han måste vara på B. Men Emil! Eller, jag är på B. Där är han. Vart då? Han är mitt emellan A och B. Jag har inte min rökgranat kvar. Vad hände? Jo, då har han det. Jo, jag visste rökgranat. Kasta! Halva spelet är granater, Viktor. Det har ju Sampe Vifo sagt. Viktor. Där är han! Skjut honom! Nej! Oh my god! Jag trodde jag verkligen hade dig där. Allt alltså. Hänger på dig nu, Viktor. Där är han! Nej! Asså! Skulle du säga att vi är dåliga förlorare? Nej. Okej, okay, jag känner lite. Alltså, att vi är lite för snäll mot oss. Vi är väldigt så här passivt aggressiva. Alltså, du måste vara... Och vi blir för glada när vi vinner och vi blir så här sura när vi dör. Exakt. Helt rätt, det blir jag med. Det känns som att du är väldigt snäll mot oss just nu. Hur länge ska du behöva köra för att du skulle bli otrevlig mot oss? Nej, det var otrevligt. Det kommer snart, tror jag. Blir du ens otrevlig när du förlorar? Ja, det kan bli. Det kan bli. Okej, Joel. Nu är det en mot en. Sampe mot Joel. Tänk på att bomben sprängs snart. Det är så mycket på spel just nu. Det är min karriär. Emil och Viktors liksom... respekt. Respekt. Och din plats i Iron Sons respekt. Allting har lett upp till den här punkten i mitt liv. Nej! Men det här är ju... Ett nackskott! Fan också. Vad är det här? Jag har fortfarande eran respekt, eller? Nej, det har verkligen inte. Men va? Jag gjorde ju mitt bästa. Åh, kolla. Alltså, jag gjorde ju mitt bästa. Man kan inte begära mer. Det är klart man kan begära mer. Man kan begära... Jävlar! Okej, där igen. Han sköt mig mitt i hoppet. Gud, vad du kastar rök! Ja, ta det fan lugnt. Emil med Sampe. Med att bara gå det. Framåt känns som att det... Ja! Nej. Yes! Yes!
Oj, oj, oj. Han är mycket att döda med. Han är bättre. Jag borde bli pro CS-gamer. Låt säga, jag vill släppa allt och bli CS, professionell CS-spelare. Hur gör jag? Alltså, kolla mycket när proffsspelare spelar, hur de spelar och rör sig och så vidare. Mm. Men finns det inte något så här, det där låter som att det tar lång tid. Jag vill att det ska hända nu. Finns det någon sorts liksom drog man kan ta? Hur fuskar jag och kommer undan med det? Ja, det kan du inte göra. Har du en gång fuskat kan aldrig bli proffs. Jag tror ändå jag men kan. Men det finns ju fusk. Där är han! Där är han! Sampe fuskar inte. Ja. Han är under mig. Klättra upp! Han fuskar! Ja, men det är frowned upon att säga det i den här branschen. Ja, men jag måste ju ändå få liksom skydda mig själv. Nej! Jag är död. Nej, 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 nej. Men Samuel, kan inte du låta mig döda dig en gång då? Nej. Nej! Absolut inte. Men vad? B, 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 B. Tillsammans nu, i rad. Ankled, han ska kunna one-shotta oss alla tre. Sampe, du får inte glömma att jag gjorde det omöjliga skottet på dig. Kommer du ihåg det? Det gjorde du. Det gjorde du. Men du glömde defusa. Ett omöjligt nej skott. Åh, aj. Ja, nu är ni inte defusa nu. Ja, vi får se. Nej. Joel, det här Joel, är inte det nu är du upp till dig. Upp till dig, Joel. Upp till dig, Joel. Du är teamleader, vi kommer följa dig vart den går. Okej, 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 okej. Dit då. I will follow you. Gå ju bara fram och tillbaka. Okay. Han är här. Okej. Okay. Aj. Han dödade mig. Nej! Emil, upp till dig. Emil. Yeah. You're our only hope, Emil. Ja, det känns som att han lurar mig nu. Emil. Mm. Blunda och kör bara. Okej, okay, jag blundar. Victor, du styr mig. Vart ska jag? Okay. Spring snabbare, Emil. Jag springer med kniven. Pro gamer. Spring mycket. Åh, oh, jävlar! Samuel, jag skulle ändå säga att du har lärt oss väldigt mycket. Jag känner att... Victor! Ja, så här, springa med kniven. Nu kommer dö om tre, två, ett. Nu dör du. Åh! Oh! Så hinner vi. Det går inte. Nej. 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 Okej, vi har fortfarande chansen. Vi har fortfarande chansen. Och nu får ni skärpa er. Jag känner inte att jag bär något ansvar i det här. Nej, men. Vart är han? Det där var inte ens. Alltså jag vet inte ens vad jag är. Han är uppe på balkongen. På balkongen. Åh, jag tog han. Va? Jag bara sköt in i röken. Alltså, eller jag visste ju att han var där såklart. Okej, vi måste vinna fyra till. Fyra gånger till. Ja, lätt som en plätt alltså. Där, nej, satan. Han kommer där i mitten. Jag sa det, jag sa det. Han är i mitten. Så om vinner han den här gången, då är det över, okej. Nej, men. Nej, han måste vinna två gånger till. Jag måste ju få på riktigt få ett... Alltså, jag kan inte ens... Jag får inte ens försöka. Victor, du är ensam i det här nu. Du är helt ensam i det här. Okej, B, Victor. På B? På B. Men han kan inte skjuta folk på A och sen göra på B saker på B. Han är Batman alltså. Oh. Han är Batman och Robin. Nu skjuter han bara hejvilt. Där är han. Det här har gått från spännande till kaotiskt. Ta han då, Victor. Skjut honom då. Men vad gör jag? Okej, okay. Disarm. Oh my spring god, då, Victor. Disarma. Men spring honom. Vad fan håller du på med? Jag springer med kniven. Jag kommer inte hitta. Men du springer ju från bomben. Jag vet ju vad siffran är. Men mot bomben. Jag springer ju här. Du, Victor. Nej. Vill du att vi ska förlora eller fan håller på med det? Det verkar som att du spelar på Sampe. Emil, Victor, är du maskopi med Sampe? Men jag tänkte att nu är det nice, för nu kan vi vinna fem gånger i rad. Vadå? Nu är det nice. Vad var det som var nice med det där? Nu kan vi vinna fem gånger i rad. Victor, du hade chansen. Du hade dödat honom. Jävla besviken på dig, Victor. Vad fan håller du på med? Det är fan värre än när jag gjorde mitt specialskott. Här springer jag med kniv och försöker alltså, med bästa. Så kommer du och bara hugga mig i ryggen. Du har inte dödat honom. Men jag är här för emotional support. Ja, du mobbar mig just nu. Han är bakom oss. Va, är han bakom oss? Ja, han är bakom oss. Okay. Han är emot Victor, ditt höger, Joel. Han är, okej, okay. Ja, jag vet. Okej, okay. Granada. Oj, jag kastar den väldigt kort. Jag skjuter in röken. Nej, sånt cool. Nej, men alltså, va? Men ta tågen i båda. Ja, ja. Tack chatten för att ni stöttar mig. Jag behöver det nu. Ja. Okej, okay, Joel, du måste döda honom nu. Nej, men det går inte. Jo, för annars kommer vi förlora. Ja, fast det går ju inte. Nu. Det går inte, Victor. Jo, det jag går. Har insett att det kommer du inte att gå. Du måste bara tro på dig själva. Okej, okay, vart har han plantat? Oh my god, du kommer dö nu. Nu dör du. Oh my god. Vad fan? Nej. Du sätter en kniv i ryggen på dig. Vad fan var det där? Tonight we're running on the right track. I know we never gonna lie.